Känner du dig redo? Ja, jag tror det. Vi testar och köra igång. Fy vad roligt. Jag kan ju kanske börja då med att säga välkommen till ett nytt avsnitt. Tack. Det här har ju varit, det har varit så efterfrågat ska jag säga. Sen vi släppte förra avsnittet så har jag haft jättemånga som har sagt, när kommer nästa? Och bara så här, Gud, varför vad dröjer det kul. typ? Och jag bara, det är lite mitt fel. Nej. Alltså, det är lite mitt fel att det dröjt. Men jag är så... Det är det verkligen inte, herregud. Och jag tror att på ett sätt så kanske det har varit bra med en liten paus. Att få känna att man längtar att starta upp det här projektet. Och att det får verkligen... För båda vi vill inte att det ska bli någonting som är forcerat. Som tar mer energi än det ger. Och du som har gjort så extremt mycket nu under jul och nyår. Jag tror att den här pausen har behövts för att du ska spara din energi. Faktiskt. Alltså det är ju så sjukt. Typ, för att jag tror att när vi gjorde vårt avsnitt, det var väl strax innan DreamHack, va, tror jag. Vilket var i slutet på november. Just det. Och sen efter DreamHack då var det liksom vanliga livet såklart. Och sen så kom Streamhjälpen och sen så är december alltid jätteintensivt för mig contentmässigt. Och sen är det ju jul och nyår och du vet, uppstart av nya kurser. Och, så att det har verkligen varit full rulle. Men jag vill också bara säga att jag är så tacksam. Jag tänkte på det när jag skrev till dig förra veckan när vi skulle ha spelat in. Och så bara, man har dåligt samvete. Alltså, nej, nu ska jag vara en sån här jobbig som ska ställa in. Och jag mådde så dåligt över det. Men så rå ångest verkligen. Nej. Och så svarade du så fint. Och jag blev så rörd så jag kan inte svara henne nu. Jag måste smälta hennes fina svar innan jag själv svarar. För jag blev så tacksam. Och jag kände mig så här, gud vad jag bara tycker om Sofie så mycket. Hon är så fin. Så att nu är jag bara så taggad på att vi ska köra igång igen. Alltså jag är så, det är så fint att se dig. Detsamma, jag får redan tårar i ögonen. Jag kan vara nu. Jag är så PMS idag och har också haft riktigt omvälvande slut på förra året och start på det nya året. Så det kanske kommer vara lite känslosamt idag. Men det gör mig jätteglad att höra. För jag menade det verkligen att du kommer... Alltså du ska aldrig behöva ångest för att ställa in. Gud, om någon vet hur det är att liksom... Det viktigaste för mig verkligen, och det kommer vi komma in på mer i avsnittet, men att känna efter och lyssna på dina egna gränser och ta hand om dig själv är liksom, det är allt jag vill, att du ska må bra och lyssna till dig själv. Och det är något jag försöker lära mig själv också, så att liksom det är så viktigt, så viktigt, och det ska aldrig kännas som en stress. Det hoppas jag aldrig att du ska behöva känna mellan oss. Så jag är jätteglad att du... Alltså det är det som är grejen, att egentligen gör jag ju inte det, men man blir ändå sådär, vet man, för att säga, som jag sa, jag vill ju värdera din tid och jag värderar min tid och allt det här, men jag tycker också att det är så skönt, och det är också så en uppmuntran till folk som lyssnar, det här med att hitta så här hjärtevänner där man verkligen känner så här, okej, fast vi kan förstå varandra och vi kan liksom, vad ska jag säga, men typ en sån här grej, att det är okej och att vi så här prioriterar hälsan först, och att det betyder så mycket bara. Vänner och personer runt omkring som kan hjälpa en att vara snäll mot sig själv. Att liksom, det är faktiskt okej att ta hand om sig själv före andra och före andras behov. Och det betyder inte att man inte bryr sig om andra, men att liksom, om man själv inte mår bra, det kommer ju komma ut på något sätt i slutändan. Så det är jätteviktigt. Så är det. Lyssna på magkänslan. Exakt. Hur mår du annars då i övrigt, liksom, om vi bortser från typ precis det här vi sa nu med liksom, ångest och prestation, så. Man tänker hur liksom tiden har varit senaste och sådär. Nej, men jag mår ganska bra. Eller det är väldigt omvälvande skulle jag säga. Jag är nog i en process när jag går igenom att jag måste känna väldigt mycket. Och det konstiga är att jag har nog alltid varit ganska... identifierar mig som en person som känner väldigt mycket. Men jag tror att jag aldrig har liksom kanske förstått varför jag känner som jag känner. Så nu är det som att jag börjar en process när jag försöker acceptera mina känslor och tillåta dem, och inte lägga massa extra mening bakom eller bygga en historia, utan det är väldigt det är jag går igenom någon sorts transformeringsprocess som jag ska berätta mer om, för jag vi ska återkomma till det, men hela det här slutet av året så har jag gått igenom en breakup. Det tog slut mellan mig och mitt ex då.
Så det har varit väldigt omvälvande och jag har inte alltid reagerat som jag tänkt att jag skulle. Och det har gått väldigt upp och ner, positiva och negativa känslor. Och, ja. Så jag tänker att jag kör en deep dive i det och vad jag tar med mig från det och vad jag landar i inför 2025. Vi kommer tillbaka till det lite senare i avsnittet. Ja, och jag tror att det också kommer vara väldigt värdefullt för många. Alltså, det är ju lite det här, jag fick en komplimang antar jag för det här hur vi vågar vara sårbara och lite utlämnande. Att det var så här, fy vad läskigt att göra så, fast också tack för att ni gör det liksom. Och jag tyckte verkligen, det var så jag bara oj wow, så här, jag har nog inte sett det så och samtidigt så kan jag också förstå det typ. Det kanske låter jättemotsägelsefullt. Men jag tror att dagens avsnitt kommer kunna vara lite så också. Jag skulle egentligen kunna dyka rakt in i lite. Vi pratade ju lite kort bara om det här med att typ, men liksom, det är ju ändå första avsnittet för 2025. Så det är ett nytt år. Många ser det som en ny start. Jag tror att jag i år har varit lite mera, eller så här, jag har jättestora drömmar och jättestora visioner, men jag skulle säga att det har jag alltid haft hela mitt liv. Men jag brukar nyåret brukar vara ganska stressigt för mig, för att jag har alltid under mitt liv varit så här, men någonstans tänkt att nu ska jag bli en bättre version av mig själv med bakgrund av att jag inte duger. Att det har varit liksom fokus på att säga, men nu ska du, och så är det massa måsten som egentligen jag inte förstår syftet med, om jag ska vara ärlig. Men det har man ju fått förstå med åren liksom. Så att jag vet att förra året, då var jag så här, jag ska inte ha ett enda nyårslöfte. Jag ska bara försöka tänka så här, det är en dag till den andra. Och sen har vi ett nytt datum. Och det är inget fel på dig. Du kan vara samma människa i år igen. Liksom. Ja. Och det var ganska lärorikt. Det var ganska skönt att någonstans få känna så här. Och jag brukar ofta säga det här, att du behöver inte ett nytt år eller en måndag eller en ny månad för att kunna göra stora förändringar eller små, om du vill. Men det är också viktigt att känna att man inte måste för att det blir ett nytt år. Ja. Och nu liksom inför 2025 då lite grann, då har jag verkligen varit så här, okej, nu när jag ändå har någonstans gjort sån enorm resa med liksom min psykiska ohälsa och liksom bara hela min person på något vis. Till det bättre vill jag hoppas, i alla fall åtminstone mer hållbart. Liksom. Så kände jag nu att i år ska jag verkligen fokusera på... Jag har försökt att hitta ett ord för det här på svenska, men jag hittar inget bra. Alltså det här att man är intentional med ens val. Och då menar inte jag att jag tidigare har gjort förhastade beslut, ibland kanske. Så. Men det är nog snarare det här att jag kanske har ställt upp på folk, projekt, saker där jag ibland känt i efterhand att så här, ville jag verkligen det där, eller var jag bara snäll nu? Alltså, nu kände jag att det där kanske tog mer än vad det gav. Liksom. Så i år vill jag verkligen vara att jag känner att jag har en avsikt som är mer gynnsam för mig själv, alltså mer syfte. Jag försökte hitta synonymer på intentional, då var det så här, with intent typ, eller att man är willful eller deliberate, eller typ så här, lite man är mer avsikt tycker jag är sånt dåligt ord på något sätt, för att det skulle ju innebära att alla beslut jag gjort innan inte har varit med avsikt. För så är det ju inte. Nej, nej, men jag förstår vad du menar. Ja, bra. För att jag det ska ju inte låta som att man liksom inte har varit genuin, för inte det sitter i, utan typ mer sluta ge energi till fel saker, skulle jag väl säga. Ja, alltså det är så roligt, för det första du sa innan vi började spela in var liksom, gud jag vill inte låta självisk liksom. Jag ska prata om att men jag måste
ta medvetna val, eller liksom hur du nu Mm. formulerade det. Och det är bara så typiskt, jag känner igen mig så mycket när man är en person som, när det på automatik är så att alla andras behov och känslor väldigt lätt anpassas till att bli ens egna, så att det känns som att det kommer från en själv för att man vill så gärna bli omtyckt, kommer det ofta, och liksom man vill hjälpa till och man tycker om det och mår bra av det, så att ens egen lilla röst där inne någonstans i magen som vill någonting och har behov av vad det nu kan vara, återhämtning eller någonting som inte riktigt, det kommer inte riktigt till uttryck för det andra blir mycket starkare. Den lilla rösten hörs inte och då är det inte som att man inte vill göra det man går med på, men jag tycker det är jättefint att du kan också börja känna, för det är exakt samma tankesätt som jag själv liksom är så inne i nu, att ens egna magkänsla, ens egna behov, röst är precis lika viktigt som alla andra, så det låter så jäkla kliché, och säger man att du ens liksom kommer på den tanken och yttrar det, var så här, gud jag vill inte verka självisk. Men och det är det där som är så, jag vet, det är så lustigt för att jag pratade faktiskt med min terapeut om det här igår. Och så bara, var det här också som jag tänkte nämna liksom inför idag, men vi pratade lite om det här med att man av någon anledning, vi kommer väl egentligen inte fram till varför, det här kommer att vara ett projekt vi kommer behöva jobba med nu, men just det här, så här, varför kan jag inte tycka att vi ska säga mina viljor då, eller min energi och så får gå till grejer som gynnar mig i första hand. Varför ska jag alltid tänka att jag måste göra så mycket saker för alla andra typ? Och någonstans så känner jag, men det är väl för att jag typ kanske har något komplex över att jag vill ju vara så snäll jag bara kan typ. Och så bottnar ju det kanske i någon osäkerhet från långt tillbaks, eller att man har blivit uppfostrad på något visst sätt eller så här, vilket gör att jag idag då liksom lite grann bränner ut mig för att jag kanske tackar ja eller tar på mig grejer för att jag vill vara snäll liksom. Så att syftet nu är ju inte att jag inte ska vara mindre snäll, utan mer verkligen bara så här, med avsikt då känna så här, till exempel om jag har då en av mina närmsta vänner behöver hjälp, då kommer jag ju prioritera att hjälpa henne, han, hon, vad det nu är då, snarare kanske än att det är någon som typ så här, inte vet jag, någon random som mejlar och bara hallå hej, skulle du vilja vara med i en intervju, vi behöver få hjälp att få in åsikter. Då kan jag tidigare vara så här, jag ska göra båda och jag ska göra det 100% och det ska vara jättebra och jag behöver finnas för alla. Istället för att då bara så här, ja okej, fast vad är syftet om jag märker att det här bara känns jobbigt liksom. Men liksom, vart går dina gränser? Där, att det är okej att ha gränser och man inte kan räcka till hur långt som helst, för det kommer ta ut sin rätt. Jag menar, du får migrän om det är så att du gör för mycket. Din kropp kommer kräva ut den vilan oavsett om du bestämmer medvetet att här drar jag en gräns eller inte. Och jag tror att det kommer bli mycket lättare att genuint, nu det här säger jag inte att du gör, utan det är någonting som, men det är väldigt lätt kan hända, som jag själv i alla fall kan uppleva när jag går över mina egna gränser för att hjälpa någon annan eller vara snäll eller göra som jag tycker att så här borde man om man är en schysst människa. Och sen så mår jag skit för att jag bara, men det här var inte jag bekväm med eller orkar inte. Då kommer en liten bitterhet för att jag är liksom, jag klarade inte av att sätta den här gränsen. Och jag klarade inte av att ta hand om mig själv. Och då vill jag dra mig ur den här situationen nu, eller vill jag bara försvinna. Vilket bara skapar mer problem än om man kan vara ärlig med sig själv. Att liksom, man orkar inte allt och det är okej att inte finnas till för alla och allt och alla hela tiden. Men det är så svårt. Det är svårt. Det är jättesvårt. Så jag tror att liksom för mig så har det verkligen, jag har gått in för det här året med att det är så här, jag vill snarare känna, alltså det här kommer ju in i massa grejer. Typ våga stå på mig när det kommer till så här, ersättning för samarbeten eller andra jobb. Eller jag vill liksom kunna någonstans visa, åtminstone för mig själv, att så här, min tid är dyrbar. Min expertis är dyrbar. Men också för att det här kommer ju då kunna ge, ska jag säga, mer utrymme för sådana här projekt som jag verkligen brinner för eller känner lust i, än att det snarare blir att det blir massa små havs överallt för att man vill, inte vet jag, vara alla till lags typ, antar jag. Och sånt där. Så att, nej, men jag borde vara tacksam för att jag får de här möjligheterna. Så det... Exakt, för så har det verkligen varit. Alltså jag ska säga att jag har ju absolut ska jag säga, snubblat på mig själv många gånger för att jag snarare ser så här, shit, det här är en möjlighet. Och så bara, jo men det är det ju och den ska ju vara tacksam för. Och så sen i slutändan så blir det så här, det här gav dig ingenting mer än att du blev stressad.
Så vad var syftet? Och det är så jag vill verkligen försöka fokusera i år, tror jag. Det har verkligen bara varit, där har mitt huvud liksom varit på spinn. Och så sen i det då så har jag bara, okej, men om jag nu ska ha det här fokuset, då, då får du också våga drömma stort nu då, för att nu vill ju det ju ge liksom utrymme för vad det nu är då, som kan tänkas. Men så att jag har bara så här, jag har suttit mig ner, skrivit massa, jag har en här är min lilla så här, Nej, vad gullig! eller hur? Här är min lilla sån här drömmar och manifestations och mål och grejer. Där har jag bara så här nu kluddat ner. Jag vill att det här året ska vara tillväxt på alla plan, antar jag. Ja, Underbart. typ Och så. få börja känna, alltså det är som händer när man börjar dra gränser för människor och man också märker att det gick bra, ingen hatar en. Ja. Och man liksom får en sån lättnadskänsla över att så här, men bara som ett exempel då att du bara, jag orkar inte podda, eller det var inte så du sa, men det var liksom, jag måste ställa in på grund av att jag inte mår bra. Och sen lättnaden av att responsen blir, gud, självklart. Och sen känna att gud, jag klarade av att dra en gräns för mig själv, prioritera mig själv, och det har inte alls fått det jag var rädd för, den liksom, outcomen som jag var rädd för. Och då börjar man så småningom, tror jag, bli mer snäll mot sig själv. Att man börjar automatiskt inte skrika på sig själv och anta det värsta eller få sådana katastroftankar, för att när man får fler exempel på att det har gått bra, så blir man också modigare och drar fler gränser, och då kan man liksom slappna av och faktiskt känna att man förtjänar det. Man förtjänar att drömma stort och uppnå saker, för det är också det här, nej men jag borde vara tacksam, jag borde ta alla möjligheter, då blir det också inte så här att du förtjänar det där som du drömmer om, för du ska bara vara tacksam för där du är just nu, du inte ställa några krav på något mer, för att det blir lite så man pratar med sig själv. Man är, alltså, okej, alla, jag ska inte säga man, för att alla är inte så, men vi båda har erfarenhet och väldigt många andra av att ha en sån jättehård kritik som är i huvudet och ifrågasätter allting. Ja, precis. Jag har verkligen tänkt på det, att det blir den här att man känner att så här, å ena sidan så borde jag vara glad för minsta lilla möjlighet. Å andra sidan så förtjänar jag inte stora möjligheter. Alltså att det där är ett konstigt tankesätt som då har varit, och därför så har man ju också gjort som jag har gjort nu då, att så här, man kanske tar de här, och det är det här som är problemet nu då, för då tänker jag direkt när jag ska säga det här, jag bara, men nu kommer jag ju låta otacksam. Men det är för att jag vill ge ett exempel. Men typ så här, jag kanske tackat ja till ett samarbete där jag vet att nu har jag liksom sålt den här tjänsten, nu har jag sålt min tid extremt billigt. Alltså så här, jag tjänar egentligen ingenting på det här. För att sen är liksom skatten är inne och tiden är lagd och allting, och man får se, det här är summan som är kvar till dig. Då är det en fråga om, var det värt det? Jag hade kunnat lagt den tiden på någonting annat. Även om jag inte hade fått in då vad det handlar om, då, de här 100-lapparna. Så är det fortfarande en tanke av att så här, vilken standard sätter jag för mig själv? Och det där har jag. Så att i år ska jag våga utmana mig själv jättemycket där. Men det känns läskigt. Alltså det gör det. Ja. Men det är en process, och man kan inte börja när man inte är medveten, om man inte utmanar sig själv. Så det, jag tror att det kommer gå jättebra. Tack. När du har börjat göra det en gång så kommer det gå lättare varje gång. Men jag känner så igen det här med att direkt, men nu kommer jag låta otacksam. Eller alltså, så som du pratar med dig själv, det låter ju också så simpelt, men skulle du säga så till en vän? Att du liksom, då hade det varit know your worth. Liksom. Alltså, du ska ta betalt för din tid. Och då är det så tydligt att men gud, all din erfarenhet du har, det är klart du ska ta betalt. Alltså, du hade liksom radat upp grej efter grej efter grej. För det är så mycket lättare, för att man bryr sig om sina vänner eller sin familj. Men det blir så tydligt då att du inte värderar dig själv och hur du pratar med dig själv i huvudet. Och det är ju det du kanske, alltså en del av dig säger till dig själv, att nej, men jag är inte tacksam. Nu är jag inte tacksam för att jag inte bara kan vara nöjd med det här som jag gjorde och acceptera det. Jag borde bara vara tacksam. Det är något, liksom, det är något fel på mig, eller det här är nu en dålig människa, och då, egoistisk. Exakt. Och då kommer du aldrig heller komma ur det och liksom komma vidare, om det inte du på något sätt kan landa i att jag förtjänar det här
andra. Ja, jag har jobbat hårt för det här. Liksom. Mm. Verkligen. Eh, Själv då? Alltså, så jag tänker för din egen liksom så 2025 och det här som vi var inne på liksom ifrån början och sådär. Ja, Hur känner du själv? ja. Ska jag dyka in i hela min... Ja, men alltså jag tycker det. Jag tänker liksom ändå att lite av det här jag har sagt nu med det här med att, ja, men som jag sa, ha avsikt för sig själv och så, det är ändå liksom klaffar ganska bra med det tror jag. Mm. Ja, det här känns så... Jag vet inte riktigt exakt var jag börjar. Det är så... Det blir som för första gången nu kanske, att säga det högt. Även om jag har sagt det på streamen också, så här, jag kommer ur en relation. Det är liksom inte som att jag inte har nämnt det, men det blir så verkligt att bara, men det här är inte bara något som... För det är nästan som att hela förra året har nästan varit som en feberdröm. Allt var så intensivt och snabbt, hände mycket och blev så en sån bubbla, och sen kom ur det så var det som, gud, har det här hänt? Och så mycket insikter har trillat in och starka känslor. Det har blivit så mycket större inom mig än bara en relation tog slut och jobbigt, ledsen, heartbreak, utan det här har lett till att jag har verkligen börjat ta ansvar för mig själv och mina känslor och långt bak i tiden, och verkligen börjat så processa gamla trauman och börjat röra vid saker som jag har undvikit hela livet, och det har börjat liksom kopplas ihop, och jag börjar förstå mig själv och förlåta mig själv, och det har varit så lång process. Så det här breakupet som var slutet av förra året var liksom så otroligt sorgligt, men verkligen det bästa som har hänt mig, för att jag skulle aldrig ha kunnat landa i de här insikterna om inte det bandet bara slets itu. Så jag är så otroligt tacksam för det, och det var verkligen inget... Jag har så mycket kärlek för den här personen fortfarande, och det var verkligen ingenting, vi vill inte varandra något illa, och det var väldigt fint på ett sätt, bara att det inte funkade. Så det har också gett mig en väldigt ny bild av hur man kan fortsätta känna väldigt mycket kärlek samtidigt som man börjar släppa taget om en annan person och en relation och bandet till den personen, och att så här, bara en ny bild, ökad kärlek för människor generellt, att liksom man kan ibland så är det tillräckligt att människor bara existerar, man behöver inte ha dem i sin nära orbit, eller vad man ska säga, utan att man kan känna sorg och kärlek på samma gång, och så mycket kan samexistera, och det är en väldigt, väldigt fin känsla. För det som ofta händer, tror jag, för många när man går igenom ett breakup, är att det kan bli infekterat av många olika anledningar, och det kan vara väldigt svårt att ta ansvar för sin egen del, eller så tar man allt ansvar för sin egen del och sätter den andra människan på en pedestal, istället för att men det är två människor i en relation, och den fungerar inte av en anledning, och det är aldrig en människa som håller hela ansvaret för varför det inte fungerar. Så jag tycker det är väldigt, alltså för det första så är det ju väldigt insiktsfullt, och att du också har kunnat tänka så mitt i, vad ska man säga, processen och sorgen är ju väldigt starkt. Jag tror att det är vanligt att man, vilket också säger, jag lägger ingen värdering i det, men jag tror att det är ganska vanligt att man snarare kanske bara fokuserar på sitt eget bästa när man ska gå igenom någonting sånt här. Att det kan bli det här att man kanske blir så sårad så att man känner så här, nej men du vet, då jag skiter i. Och att då istället försöka, precis som du säger nu, tänka så här, okej, men jag har jättemycket kärlek till den här människan. Jag har lärt mig jättemycket. Och sen också det här som du säger, som jag tycker är väldigt intressant, med att man kan känna flera känslor samtidigt. Det där tror jag är jätteviktigt, för att annars är kanske risken att man bara fokuserar på sin ilska, eller att man bara, istället för att kanske någonstans få förstå att det är okej att vara tacksam också. Även fast det är asjobbigt, för det är klart att det är jobbigt. Ja. Alltså, Och det är ju mänskligt att inte vilja känna jobbiga känslor. Och vi alla har olika känslor som vi tycker är olika jobbiga att känna. Om det kan vara skam eller ilska eller sorg. Och då
tar man ut det på en annan sorts känsla som känns lättare att hantera. Men alla de här Exakt. känslorna måste få finnas för att man ska kunna Ja. processa och komma vidare. Och det, alltså jag ska inte säga att det här har varit någonting som har varit lätt, utan jag har Nej. aktivt under ledigheten och under de här veckorna under jul, nyår och ända sedan liksom slutet av förra året det blev som att jag vaknade upp och bara, jag måste. För grejen var att när jag kom hem efter att han hade packat alla saker och åkt och lägenheten var tom och jag kom hem och var helt tom och bara kände ingenting. Och liksom, det var också så läskigt på ett sätt, för jag förväntade mig att jag bara skulle komma hem och ligga i en pöl på golvet i en vecka och bara gråta liksom. Men det kom ingenting, och istället så satte jag mig och bara kände liksom lättnad på ett sätt och liksom så här att det kändes skönt först, och samtidigt kunde jag inte få fram andra känslor. Jag bara väntade på att det skulle hända. Och det har varit så mycket skam i också att inte reagera på ett sätt som man förväntar sig reagera. Det tog mig i alla fall 2 veckor innan jag kunde börja liksom helt plötsligt få fram sorgen, och då grät jag nonstop i typ 24 timmar och sen mådde jag bra. Och sen så har det varit upp och ner, och jag har fått sitta aktivt och försöka få tillgång till mina känslor. Så det har varit att jag har börjat meditera varje dag. Jag skriver i dagbok varje dag och börjar liksom observera mina tankar och känslor. Och det var en situation häromdagen när jag kände att gud, nu hände någonting som jag borde bli ledsen över. Jag såg någonting så sociala medier och kände hur locket gick på. Jag kände ingenting, och jag bara, men jag vet att det här gör mig ledsen, men jag känner ingenting. Och så bara kände jag liksom, jag satte mig ner och hela kroppen vibrerade. Jag kände liksom att det är massa energi i min kropp, men jag känner ingenting. Så jag bara, men det här måste ju komma ut. Och så har jag sett lite olika saker man kan göra på TikTok. Hur man kan, jag beställde mig upp och bara hoppa upp och ner och bara försökte skaka fram den energin. Och då, alltså det var det sjukaste jag varit med om, för då släppte det och det bara kom hulktårar liksom från ingenstans. Så hela det här har liksom varit, jag har fått lära mig att det, liksom, jag kan vara trygg i att känna mina känslor. Det har varit en liksom sån insiktsfull och stark period de senaste veckorna att jag nästan, det är därför det blir så konstigt att prata om det. Det har varit en sån intensiv bubbla att jag knappt vet hur man har en så vanlig, naturlig konversation med andra människor, för att jag är så inne i mitt, bara hyperfokuserar verkligen på läkande och komma vidare, och liksom, men jag på något sätt vill göra det här rätt så att jag inte ska hamna i samma mönster som jag har gjort förut, och det har lett väldigt mycket längre inåt än vad jag trodde det skulle göra. Det har verkligen gått hela vägen tillbaka till barndomen. Så att, men har du upplevt då, för det där är ju för det första också bara så här, vad duktig du, eller alltså har varit, som har orkat bearbeta känslor och så, för det där är ju, jag vet att jag har fått säga till massa vänner och kunder och allt vad det kan vara, det här med att våga sitta med sina känslor, det gör man ju inte gärna på det sättet, för att det är ju obekvämt, precis som du beskriver, men att våga utforska det där tror jag är så viktigt. Och samtidigt tänker jag också så här, upplever du då när, om vi nu går tillbaka till sådana tankar som så här barndomen och det här som då också kan bli både traumatiskt och väldigt känsligt och väldigt så här, känner du att det blir hanterbart, eller kan du märka då att så här, nu vart det för jobbigt, och kan du vända dig till någon då, eller hur känner du liksom? ja, jag har haft väldigt nära kontakt med min mamma som tur är, och väldigt många vänner som har funnits där också runt omkring, vilket har gjort att jag inte har kunnat helt isolera mig, vilket har varit jätteskönt. Och på något sätt så hade jag liksom haft en period att jag har börjat kompisdejta. jag har liksom träffat nya människor och bokat in saker så att jag ska komma ut, och liksom, det känns som att jag, även om jag inte känner för det, så är det som att jag har någon sorts drift inom mig att skapa mitt eget liv och lära känna mig själv igen. Men det är verkligen dag till dag, för att det har varit otroligt tungt att inse vissa saker och gå tillbaka så långt till gamla relationer och till barndomen. Jag har börjat
dissociera en del har jag märkt. Liksom, att jag, Mm. vilket jag gjorde under perioden i den här relationen också när vissa känslor blev för starka. Ja. Jag började tappa kontakten med verkligheten helt och började känna det här. Jag Mm. vet inte om du någonsin har upplevt det själv. Det kanske kan vara, du har ju migrän och så har fått så här, viss Mm. aura och så, men det kan vara att jag liksom verkligen känner att nu lämnar jag min kropp och jag känner inte längre Ja. mina händer. Jag känner inte att jag tar Mm. på min telefon. Jag ser att jag börjar Ja. hallucinera lite och Mm. det är väldigt Mm. svårt att bryta för där är det väldigt lugnt i det tillståndet. Så där känner man ju Ja. inte, man har tillgång till den här panikkänslan kanske som man, Ja. men det har varit lite läskigt att börja tappa den kontrollen igen nu när jag verkligen går Mm. in i tunga Ja. grejer Mm. och inser att så här, gud, det finns mycket trauma här, mycket saker Ja. som är obearbetade som jag bara fattar nu liksom att de åren som jag har varit så lättriggad och börjat gråta så här eller blivit arg så här, Ja. att Ja. det har nog varit jättemycket känslor som jag inte har velat ta i som har legat där på Bearbetat, ja. ytan och nu sitter jag med dem för första gången och försöker verkligen inte det här som vi pratade om tidigare med att vara en väldigt hård critic till sig själv, att jag har alltid tyckt det som en gud löjligt att så här, säga affirmations till sig själv, eller säga snälla Ja. saker Ja. till sig själv och men sitta med sig själv, ge sig själv en kram, gud, alltså det här det är Mm. skrattat åt och tyckt liksom var Mm. jättelöjligt. Mm. Men det är exakt sånt som jag har Ja, börjat ja. med och Ja. det har kommit så mycket tårar och jag har tänkt så mycket på, vilket också jag har gjort så mycket narr av andra som sitter och pratar med sina inre barn och Mm. sina yngre versioner med sig själva. Men jag förstår poängen med det nu, för det är lättare att vara snäll mot en tanke av en yngre version av sig själv, en Ja. oskyldig litet barn än där. Den vuxna liksom. Mm. Men det har ändå Ja, lite som borde veta samma. bättre. Ja. Verkligen. Så det som blev en så stor insikt i mig som också förändrade jättemycket var när jag insåg att som vuxen så kan man inte bli övergiven. Vilket är något som jag var livrädd för under hela den här Mm. relationen där jag kände så starkt. Och jag insåg att när det här liksom landade så insåg jag att det som liksom att jag kan ta hand om mig själv och överleva på egen hand betyder att jag kan inte bli övergiven, utan det är Mm. gamla försvarsmekanismer som ligger Mm. kvar och då blev det som att det på riktigt klickade det här med att ta ansvar för sina egna känslor och sina Mm. egna reaktioner. För det är så jäkla lätt när man har starka känslor för en annan människa att liksom absolut så har Det alla ett sväljer den. ansvar, men det är så Ja. lätt att bara, gud, nu får den här situationen, den här människan mig att må dåligt, att vilja att den ska säga rätt sak eller den ska trösta mig eller för att min jobbiga känsla ska gå över. Och om inte det händer, att då blir liksom, nej men då får man bara, så det är exakt allting man tänker om sig själv blir sant då, att nej men jag är inte värd att älskas eller vad det kan vara liksom. Det som man är rädd för kan aldrig hända för att man är en vuxen människa och kan ta hand om sig själv. Ja. Det blev en sån lättnad och frihet i att men det är ju bara försvarsmekanismer som grundar sig i saker som inte är sanna. Och att börja liksom deconstructa och deprogramma alla sådana tankar har varit... Ja, jag har aldrig känt mig så löjlig i hela mitt liv heller med att sitta och säga snälla saker till mig själv. Jag fattar. Men det har... Men det är så viktigt. Ja. Alltså, Och det är också det, ja, då har jag tillåtit mig att känna den skammen. Då får jag väl vara pinsam och jobba, men liksom till slut så när jag väl har suttit där och bara okej, men nu, det här var lite pinsamt, men ja, det hände ju ingenting och jag mår lite bättre och liksom fortsätta deprogramma att det ska vara någonting fel, så ja, nej men det hjälper. Alltså sakta men säkert. Alltså, jag tänker också där, ofta så gör man det ju inte där någon kan höra eller se en heller. Nej. Trots det så tycker man att det känns pinsamt eller så här cringe, om man fortfarande använder det uttrycket. Och det där tycker jag är så intressant, för det visar ju verkligen på att då sitter ju inte alltid skammen i vad andra tycker, utan det här är ju någonting som är då liksom djupt rotat, grundat i dig själv. Det är ju någon form av självskam då som gör att man tycker att... För det där, jag känner igen det också. Det här, jag har ju under förra året övat stenhårt på att så fort jag ser mig själv, jag kliver i duschen, du vet, då, när man är som mest sårbar, du står där naken liksom. Bara så här, gud vad du är vacker. Och ifrån början så var jag bara så här, verkligen så här,
För att jag tyckte verkligen inte det. Jag bara nej. Och så bara, ska jag stå här och ljuga för mig själv? Och så känner man det där som du beskriver. Bara, fy vad pinsamt. Fy vad jag är pinsam. Till idag, nu har jag verkligen intalat mig själv då. Så fort jag går förbi en spegel så bara, men gud vilken babe. Ja, Och det är jättebra. jag tror inte alltid på det, ska tilläggas. Jag tror Nej. verkligen inte alltid på det. Men jag har behövt öva mitt huvud så mycket. Att bara så här, om jag någon gång ska börja älska mig själv. Alltså så här är också grejen. Jag fyller 30 år. Jag har sagt till mig själv att så här, man ska inte behöva bli 30 år och under de här då, jag bara, hur länge har jag varit medveten, men säg då 20, vad det kan vara, under 26 år typ nästan. Alltså det började tidigt mitt självhat. Alltså, jag skojar inte när jag säger att jag var liten. Jag har berättat förut att mina första ätstörda tankar hade jag när jag var liksom 7-8 år gammal. Men så att man ska inte behöva gå liksom så många år av att bara hata sig själv. Så att det är också en del i det här nu, att jag ska fira mig själv hela året. Ja. Alltså och på olika sätt. Det här som vi sa från början, eller typ det här vi pratar om nu. Och bara så här, det är liksom hit men inte längre. Och någonstans så tror jag att det arbetet som du gör nu, det är ju såklart aktuellt i den situation du är i nu, men det är också framförallt helt avgörande för hur du hanterar andra kriser i framtiden. Ja. Och det där tror jag inte man kanske alltid tänker på, för att vi är ganska dåliga på att leva här och nu när det kommer till andra grejer. Alltså så här, vi är stressade människor, vi stannar inte upp och andas, lyssnar på fåglarna, känner vinden. Utan vi är liksom 5 år fram hela tiden typ i vår karriär och såna grejer. Men däremot sånt här arbete, då bara tänker man inte på att så här, det här kanske du behöver om 5 år, så börja nu liksom. Ja, det gör mig så ledsen att det är så vanligt att inte älska sig själv, att det nästan är något som man ska skämmas för. Eller ska, men att då, nej men då är jag självisk eller narcissistisk. Eller att hata sig själv är liksom normen. Framförallt för kvinnor, men jag tror att det är många män också, fast det tar sig uttryck på andra sätt. Att man aldrig är tillräcklig precis som man är. Och det är så himla sorgligt när man tänker att det är små barn som liksom lär sig jättetidigt att man inte är tillräcklig som man är, och för att bli älskad måste man ändra på sig eller inte vara som man är. Och framförallt många av oss som nu i vuxen ålder har insett att man kanske har någon, man inte, vad heter det på svenska, men neurotypical, eller man har ADHD eller autism, eller man har någonting annat, eller psykisk ohälsa generellt, att man blir utbränd, att hela livet har försökt bara maskera den man är på insidan, kompensera sig själv typ. För att inte det funkar av någon anledning att vara den man egentligen är. Och att sen försöka hitta den kärnan igen i vuxen ålder och inse att det är okej och alltid har varit okej. Jag kan dela en annan personlig grej som också var i slutet av förra året, som också började nå kulmen av att jag insåg att gud vad jag hatar mig själv liksom. Och det är inte det gör mig jätteledsen att tänka på nu när jag börjar liksom unpacka allt det här, att jag till och med, det bortsett från alltså den här personen som jag var i en relation med, han är en jättefin person, så det är inte hans fel, men det jag märkte var att jag hela tiden jag kände inte att jag var tillräcklig, och det gjorde att jag hyperfokuserade på sätt jag skulle vara tillräcklig. Jag fokuserade jättemycket på hur jag såg ut eller hur jag var, eller att jag blev så hypermedveten att jag kunde liksom, och det här kunde jag göra innan också, men den här perioden så slutade jag började skärma av mitt liv, att liksom jag streamade inte så mycket och jag var väldigt lost i vad jag ville i livet, och det blev att jag hyperfokuserade på det enda som jag tyckte att jag kunde kontrollera då, att han ska fortsätta vara tillsammans med sig, jag måste vara tillräckligt bra. Och jag kunde liksom stå i spegeln och kritisera mitt utseende så många timmar att jag bokade en tid för plastikoperation. För att jag fick för mig liksom, jag bara, nej men nu är det fel på min näsa, och sen var det någonting annat någon annan gång.
var så nära att liksom operera om min näsa, vilket jag inte, alltså det är inget fel på min näsa, jag tycker jättemycket om min näsa. Nej, Men ja. det var så verkligt för mig, att bara jag Åh. ändrar på någonting på min utseende så jag blir lite mer perfekt, så kanske lite mindre risk att jag blir övergiven eller vad jag nu tänkte. Det var inte så tydliga tankar, utan det var mer bara en konstant känsla av att panik, jag är inte tillräcklig, jag kan inte existera i min egen kropp liksom, så jag måste ändra på någonting på utsidan. Så jag avbokade den där tiden sen när jag bara insåg en kväll att jag bara, nej men jag vill ju egentligen kunna älska mig själv för som jag Jättebra. är och inte ändra på mig själv för att älska mig själv, vilket jag antagligen ändå inte kommer göra. Jag förstod ju det någonstans, men det är en sån sjuk grej att det är så långt från min personlighet annars att jag ska vilja liksom ändra på mitt utseende, men det kom verkligen inte från att något liksom komplex eller jag verkligen måste ändra någonting för att vara nöjd med mig själv, utan det var en känsla av att inte kunna existera i min egen kropp, så jag måste göra om den på något sätt. Det är samma, jag har också haft problem med ätstörningar tidigare. Det är lite samma så dysmorfi man får, eller heter det så, dysphoria? Jag bara dysfori. Ja, precis. Och det gör så ont i mig att höra. Alltså jag blir så kluven också, för att så här, jag kan också relatera stenhårt. Och samtidigt så gör det så ont i mig också. Det är det här nu som gör en till en hycklare. För det här är lite som vi sa från början. När jag hör dig säga så, då går mitt huvud direkt så här. Okej, jag bara, vad ska jag säga? Jag svär ju inte, så att mina starka uttrycksord brukar ju vara jättetöntiga. Men i alla fall, men bara så här, man typ, hur i hela världen kan liksom du som är en sån otroligt vacker, du vet, från insidan ut människa, känna så. Och samtidigt så tänker jag också så här, ja men det är klart att det är lätt för mig att säga. För att du är min vän och jag älskar allt med dig liksom. Och sen så bara, men det är ju så jag pratar med mig själv. Så jag förstår ju vad hon menar. Och samtidigt så håller jag ju inte med dig såklart. Alltså obviously. Men jag kan relatera så hårt. Och det gör så ont i mig att det ska vara så här liksom. Det är så otroligt sorgligt. Och när man inser att vi alla kämpar så här, fast vi inte önskar någon annan den smärtan. Exakt, ja. Det är liksom... Men att vi inte tillåter oss själva att känna så om oss själva. Jag vet inte vad, liksom, man är rädd att om jag skulle älska mig själv så skulle jag inte... Det är ju den liksom, vad man kallar core belief, att man liksom inte är tillräcklig för att bli älskad, så man måste vara på ett annat sätt, för annars skulle man inte bli älskad av någon annan, oavsett om det är en vän eller familj eller, och det blir en sån extrem confusion när man börjar ifrågasätta det som man har aldrig ifrågasatt hela sitt liv, utan bara accepterat som en sanning utan att man har tänkt det uttalat, så är det ju det som hela ens liv har styrt en till. Och det blir som att just nu känner jag mig så extremt skör och sårbar, för att jag börjar riva ner alla mina gamla försvarsmekanismer och tankar om mig själv och världen och vad jag förtjänar och vad jag vill ha i livet och vad jag vågar drömma om och allt. Och då är jag så, men jag har ingen liksom, jag vet inte hur jag ska hantera, jag har liksom ingenting att skydda mig bakom, utan allt blir så jäkla rått, så det är så starka känslor och upp och ner och mycket energi som går åt att liksom, det blir nästan på ett, man har ju ADHD också, så att nu är det här mitt hyperfokus, så då blir verkligen så här, varenda känsla och tanke så här, vad säger min kropp nu? Jag sätter mig ner och bara okej, nu känner jag hjärtklappning och ångest, vad är det liksom, måste jag bara känna det här? Eller liksom märka skillnaden på, eller ska jag ta det på allvar nu? Det är ju så här, eller liksom, jag tycker att det är så ironiskt att ett av mina tips som jag har gett till andra människor som har för mycket ångest är så här, distrahera dig. Det har varit liksom en grej, för det är det så jag har gjort. Så fort det kommer en jobbig känsla som blivit för mycket att hantera, så har jag men distrahera tills det går över. Och så då är liksom det värsta över, och då kan man fortsätta därifrån. Och nu så inser att det är ju exakt motsatt av vad man borde göra. Absolut att har du en panikångestattack eller hyperventilerar så kan det vara hjälpsamt. Jag säger inte att det är ett helt värdelöst tips, men att våga möta den känslan istället och sitta med den och lyssna på kroppen, så släpper det ofta sen. Och det är det som är det. Eller konfrontera den också. Ja.
allt som känns mycket motstånd i kroppen, när man bara så ger upp inför det och bara okej, men kom då. Och liksom Ja. känner känslan, Ja. då tappar den makten. Det är Mm. så, alltså det är verkligen så, jag har insett att det är med allt i livet. Stretchar du Ja, ja. och du spänner dig och försöker trycka dig framåt, men du andas Ja. inte och slappnar inte av, ja, men då kommer det inte komma längre. Men Känns om inte du, så bra. det känns jätteskönt om du väl Ja. släpper och bara, Ja. det är exakt samma med känslor. Och Mm. det kanske är jättesjälvklart för vissa, men för mig är det verkligen att lära mig från början igen. Ja, det där, jag tror att det här med att våga känna, att inse att det är ingen fara att bli obekväm, att känna att det är okej att vara ledsen eller arg, eller det är okej att jag blir överdrivet glad. Jag tror att det är de här grejerna, och framförallt liksom som svensk, där vi ska vara så himla lagom hela tiden. Alltså att någonstans så har ju vi fått lära oss att vi ska inte ta för mycket plats, och där kommer ju känslorna med också. För att säga, om mina känslor tar för mycket plats, då är de ju fel. Mm. Och därför så tror jag att det där är också en sån här grej som jag väldigt ofta pratar om, där med att så här, våga känna. För det värsta som kan hända, det är att du blir obekväm. Mm. Och, nej, men Ja. alltså, det är så här, och jag fattar ju att det är också en sån här grej som kan låta lite provocerande. För att jag tycker inte heller att det är trevligt att vara obekväm. Det är klart att det inte, hallå, liksom. Ja. Men någonstans har jag ju lärt mig att så här, okej, men det händer inget farligt. Absolut, jag ska en disclaimer och en triggervarning nu. Vissa obekväma känslor kan bli jättesvåra att hantera, och om vi kommer till sånt som självskadebeteenden och sådana grejer, där har jag också varit. Men det är också därför jag någonstans känner att jag vet lite vad jag pratar om när det kommer till det här med att bearbeta känslor. Mm. För att så att jag tycker liksom att det är svårt, för att självklart så här, man är ju också olika. Jag kan ju säga till någon nu att så här, ja, men känn och var obekväm, det kan inte hända någonting. Men så är det här någon människas värsta, största rädsla, och då förstår jag att det är såklart det är jättejobbigt. Ja. Så att jag menar inte heller att låta som att jag inte, alltså jag vill ju inte vara okänslig liksom. Nej, Ja. absolut. Och det är ju en balans att liksom förstå någonstans att man har makten, att man Mm. kan möta, att liksom få det självförtroendet, att man klarar av det och vara Mm. snäll mot sig själv, att också man kan inte göra allting och man behöver inte göra allting på en gång. Om du kan sitta ner och försöka titta in i kroppen liksom mentalt och så, hur Åh. känns, vart sitter känslan, börja utforska och Mm. lokalisera, om det bara ett litet framsteg, det kanske Mm. idag kanske bara 5 sekunder att försöka, okej, ont i bröstet, och Mm. det kan vara ett jätteframsteg, men att Mm. bara slå med liksom så apan med Ja, eh, exakt den ja. Det, ja. det kommer komma ut på något annat sätt. Man kan Ja. inte fly undan sina känslor helt, utan Nej. det är energi i kroppen som måste ut på något sätt. Så om du inte bemöter Mm. det för det är, så kommer det komma ut på något annat sätt, eller du kommer må dåligt på något sätt. Längre fram, Ja, eller och det utan där, att jag tror förstå då också, varför. exakt, ja, och det där, jag tycker att det är jätteviktigt lite grann någonstans att få förstå också att så här, jag kan ju bestämma vem jag vill vara. Så här, wow, tror det eller ej. Men det är lite som vi pratade om i förra avsnittet, det här med identitet, att så här, jag kan ju faktiskt ändra mig. Jag kan ju välja att vara någon annan eller bli någonting annat. Och det här var också en sån här grej som verkligen fick mig att tänka, för häromdagen så var det en vän till mig som skickade jag tror det kallas för bildkarusell eller någonting på Mm. Instagram, om det här med, igen då, triggervarning, hur liksom självmordstankar kan forma en och såna saker. Och bland annat det här att så här, ja, men det kan göra dig till en liksom, typ så här arg och bitter människa, och att så här, absolut, du kan bli mer empatisk för att förstå ju jobbiga känslor, men det gör oftast också att du är liksom mer arg och inte kanske vågar drömma stort, eller kanske inte kan, du vet, unna dig själv eller andra glädje. Och det var många sådana Mm. bitar, och så här, jag både kände att jag fattar det, och samtidigt så blev jag också igen då lite provocerad, för att det där har ju varit en del i mig där jag har känt tvärtom nästan, att jag kan ju välja nu att inte bli sån. Mm. Jag förstår att jag kan bli sån efter att jag har liksom gått halva livet och inte velat leva.
Jag fattar att sådana hemska liksom, känslor kan skapa bitterhet och ilska. Det är fullt naturligt. Liksom. Mm. Men då att någonstans sen ju äldre jag blivit fått förstå att så här, fast det är ju upp till mig nu då om jag vill fostra de här känslorna och tankarna. Eller om jag ska jobba hårt på att inte bli sån. Våga känna, sitta med de här obekväma känslorna och sen aktivt välja vad gör jag av det. Mm. Jag tror att det är jätteviktigt. Så att när du till exempel nu har gått igenom ditt heartbreak, du har känt allt det här, det är jättejobbigt och det är bara helt fruktansvärt. Då kan du sen välja att okej, men vad gör jag av de här känslorna? Hur ska det här få leda mig? Hur ska det här få fostra mig? Och i mitt fall så har jag varit så här då, okej, jag ska snarare försöka se det som att jag blir tacksam för att bli äldre. För att jag tog faktiskt inte livet av mig. Jag blir 30 år som jag sa. Det är sjukt. Alltså när jag var 13, då planerade jag mitt självmord. Jag skulle inte suttit här idag. Så att jag är tacksam för att jag får bli 30. Jag kan snarare tänka att så här, wow, tack vare det, tack vare att jag var stark nog att fortsätta leva, så kan jag drömma stort. Jag kan vara tacksam. Jag kan få välja att inte vara arg och bitter. Och så här, jag säger inte att det är lätt. Jag säger absolut inte att det är lätt. Jag säger att jag har gjort ett skitsvårt jobb. Alltså, så här, jag har jobbat hårt på det här. Och det vill jag nästan uppmuntra folk lite grann då, att så här, det går. Det kanske är jättejobbigt. Vad har du för tidsram? Om du sätter ett deadline att imorgon så ska det här vara klart. Ja, då kanske det inte är så realistiskt. Men om 5 år, då kanske du har så mycket mer så här, sinnesro och frid och bara känner att de här jättejobbiga känslorna som var så fruktansvärda för ett tag sedan då, att idag är det hanterbart för att du satt med dem. Liksom. Förstår du hur jag menar? Ja, jag kan erbjuda ett ytterligare perspektiv på samma bana som jag har arbetat med väldigt mycket nu, som har också förändrat hela min världsbild angående det här, som jag, precis som du också har liksom följts av självmordstankar och inte velat leva stora delar av mitt liv, också haft problem med självskada, att liksom inte och det som det grundar sig någonstans är ju, som kanske många som har varit i samma sits kan relatera till, är när man tänker liksom, när man börjar få självmordstankar och är deprimerad, så är det ofta, ja men jag vill inte dö men jag orkar bara inte leva. Jag kan bara inte leva. Det är inte så att jag vill dö men det går bara inte. Och det är ju att man inte heller vill acceptera där platsen man är. Man vill inte acceptera att jag mår så här dåligt och jag hade andra tankar om vad livet skulle bli, vad jag skulle uppnå. Och det är en så lång och stor historia som är skriven om, som man har skrivit om sig själv och vad man har för förväntningar på sig själv och sitt liv. Och så sitter man där och är deprimerad, man klarar inte av att jobba, man klarar inte av att plugga, man känner att jag har ingenting. Man lägger till massa mening i vad det här betyder om en. Att vad man nu gör värdelös, jag är misslyckad, jag är dum, jag trodde att jag var så mycket bättre. Och man säger så många elaka saker till sig själv som det här betyder för att man har kraschat. Men då bemöter man ju inte heller, alltså det som man accepterar inte att nu mår jag dåligt och nu måste jag tillåta mig själv att må dåligt. Man möter inte känslorna. Det är en flykt i att bara, ja men då orkar jag inte leva. Liksom. Det är ju egentligen också den ultimata flykten från sina egna känslor. Att man inte orkar eller kan ha verktygen för att möta sina egna känslor. Och att då, det som liksom blev skillnaden, för att jag har gått igenom så otroligt tunga känslor nu, som jag berättat, att jag till och med har börjat dissociera och gamla mönster har kommit tillbaka, vilket har varit väldigt, väldigt tungt. Men skiftet i hur jag tänker nu är att jag bara accepterar att okej, om det här är så jag kommer känna resten av mitt liv. Om jag leker med tanken att jag kommer vara i de här jobbiga känslorna resten av mitt liv. Då är det så. Och vad kan jag hitta i min nuvarande situation som istället är, vad kan jag kontrollera? Vad tycker jag om i mitt liv just nu? Och börja hitta liksom den här balansen, att det jobbiga får existera, men det betyder inte att det kan ta bort att jag kan tillåta mig själv att jag älskar att tända mina ljus, sitta här och skriva i min dagbok och lyssna på musik eller börja läsa den här boken och gå ut på den här promenaden. Att liksom, jag fick för mig att jag ska lära mig spela piano, så jag köpte ett piano som jag har börjat plonka lite på. Roligt! Och börja liksom
uppskatta de här sakerna som jag tycker Mm. om just nu, som jag börjar liksom romantisera livet lite i att det är okej, även om jag också däremellan ligger och liksom inte kan andas eller orkar. Mm. Att båda de här kan få existera samtidigt. Och Mm. istället för att bygga en mening då kring att nu mår jag så här dåligt igen och nu blir det svårt att åka till jobbet igen och nu är jag misslyckad, nu är jag rädd att jag kommer hamna där jag var förut. Och istället för att börja bygga på den där historien som håller en fast i det dåliga måendet, så har jag börjat bara acceptera att men om det är så här livet kommer vara, ja, men vad har jag som är så fantastiskt redan? Att kunna, det är okej att må så här dåligt, men också hitta den här tacksamheten. Även, och det låter, alltså hade jag lyssnat på mig själv för 5 år sedan eller 10 år sedan och hörde det, så hade jag antagligen blivit arg för att jag kunde inte möta det då, utan så här, men du förstår inte, men jag vet ju nu att jag förstår, för jag har varit där. Så Ja, exakt. man måste också vara mottaglig, det måste ju komma från en själv, men det är ju precis som vi pratade om förut, med att när man slutar göra motstånd mot den upplevelse man har, så tappar den makten. Och då finns utrymme för andra saker också. Och även när du mår jättebra, om du har uppnått alla dina drömmar, allt du har drömt om, kommer du ha problem som gör att du mår dåligt samtidigt också. Du kan aldrig undgå negativa känslor. Det kommer alltid finnas en balans, för att det är så mänskliga, alltså så i livet, så funkar hjärnan. Och det är precis på samma sätt när du mår dåligt, så om du slutar försöka få det att betyda massa saker som du tillskriver bara för att du har en dålig känsla, så kommer du också kunna göra utrymme för andra saker. Och jag känner liksom att nu är jag okej med tanken på att men om jag aldrig kommer kunna jobba heltid, om jag inte, jag slutar drömma att jag måste bort och jag måste uppnå saker, jag måste göra det och det och det för att vara lycklig, utan nu kan jag gå upp och bara, gud vad jag ser fram emot min frukost. Det här var närvarande och börja bygga sakta men säkert, romantisera det som jag faktiskt vet att jag tycker om. Och njuta av det. Det har gjort att jag ser så mycket, det får plats med så mycket mening samtidigt som jag också mår dåligt, och då är det mycket lättare att hantera när det också är jobbigt. För att det blir mycket lättare att förstå att men det är en ebb och flod, eller vad det är. Det går upp och ner. Alltid, och det kommer alltid vara så, mer eller mindre. Vissa veckor är mer åt det ena hållet och vissa veckor är mer åt andra hållet, men tillåta det precis på samma sätt som när du är glad, är det lättare att tillåta sig själv att vara glad. Såklart. Men det är något jag inser också, att jag har haft svårt, att när jag är glad då är det så här, men när kommer det här försvinna? Nu mår jag lite för bra nu. Det är det här tecken på att det kommer bli dåligt efter, för nu mår jag, liksom, jag tillskriver mening även till det. Och det är en resa att också bara, men gud vad jag är glad nu. Då kan jag förklara bort det, men jag borde inte vara glad. Jag har gått igenom ett heartbreak. Varför är jag så exalterad och ser fram emot, jag borde ju må dåligt. Istället för att bara, nu mår jag jättebra och få känna det fullt ut och göra exakt det jag känner för när jag är glad. Precis som tillåta sig bara. Alla känslor ska få finnas, och det tar mycket tid och energi att göra den här processen, men det börjar verkligen ge permanenta resultat i hur jag är med mig själv och pratar med mig själv. Och det där igen med att kunna sitta med 2 känslor. Och också, jag vet, det gläder mig också att höra att du säger det här, för att jag vet att jag själv, det har jag sagt i min stream också ibland, jag förstår att jag kan provocera människor med min lite sådär delusional såhär, positivitet, alltså att jag försöker alltid vända saker positivt. Men exakt det här du säger nu är ju anledningen. Det är också för att så här, jag har mått så dåligt i mitt liv så att jag har fyllt kvoten, tycker jag nu. Att bara säga, nu är det bra. Jag säger inte, återigen, sitt med känslan, det är okej. Man kommer må dåligt. Och man kommer förmodligen gå igenom jättemycket andra grejer som är tragiska i ens liv. Men det är därför jag också är så stenhård med den här grejen med att så här, när du är glad och mår bra, lev i nuet. Du behöver, nu säger inte jag du som du, utan jag menar generellt så här, du behöver inte acceptera att hjärnan direkt går till så här, när ska det ta slut? Alltså om den tanken kommer, då bara så här, klipp den då och så bara så här, okej, du tänkte så. Det är okej, acceptera det. Återgå till vad det var som gjorde att du mådde bra. För att, som du säger, det går upp och ner. Och det där är också faktiskt exakt en sån där grej som bland annat stod i den här bildkarusellen då. Just det här att inte tillåta sig själv att känna glädje för att man vet att det kanske kommer gå över. Och typ så här, jag vill inte få upp mina förhoppningar.
Men där har jag igen gjort tvärtom. Jag har programmerat min hjärna att tänka det bästa har inte hänt än, fast i den mening av att det kan bli bättre hela tiden för att jag vill ha förväntningen att det blir bättre. Inte för att det är dåligt nu. Det Nej. kanske är jättebra nu, men bara så här, jag vill förvänta mig att det händer bra saker för mig. Ja. Och det skiftet när jag någonstans efter min sjukskrivning fick inse det här med att igen då, att jag måste få vara den som har kontrollen över mina tankar och mitt liv. Det var där någonstans som det där började skifta. Och jag kan säga att även då under mina värsta dagar och perioder, alltså bara för ett år sedan så hade jag en jättedjup svacka igen. Jag har inte pratat så mycket om den för att jag har väl varken inte, man vill inte oroa folk, men också för att jag någonstans vet att nu är jag kapabel att hantera det. Men i våras hade jag en riktig sån där, gud jag vet inte, jag höll på att säga, man ska inte, det är farligt. Okej, hur ska jag, alltså så här. Jag har en tendens att hantera min psykiska ohälsa med att jag skämtar om den. Så jag höll på att dra ett skämt där som kanske inte hade landat rätt hos alla. Så att jag ska säga det på ett bättre sätt. Men jag kände väl kanske bara för helt enkelt så här, jag vill avsluta livet. Punkt. Ja. För att igen, inte för att jag inte vill leva. Eller inte för att jag inte vill dö menar jag. Jag orkar bara inte leva. Jag bara, så sa jag nu. Ja exakt. Precis. Men gud. Exakt. Ja, men då i alla fall så någonstans i det så bara tack vare att jag har så här, återigen då kalla mig delusional, men bara så här övat. Jag har inte ens trott på det, jag har försökt att intala mig själv ibland, men jag är så glad för att jag har gjort det jobbet, för att det gjorde att jag i våras var så här, det är skittufft nu. Men det kommer att bli bättre. Och det är okej att det är tufft nu. Det betyder inte att inte bra saker liksom inte kommer att hända. Eller att du inte förtjänar glädje. För att du förtjänar glädje, punkt. Och sen så försökte jag bara så här. Och så bara går vi vidare. Känn inte in för mycket varför du mår dåligt. Utan bara acceptera att du mår dåligt. Och det är okej liksom. Ja. Men det är jättesvårt. Det är jättesvårt. Men det är så viktig lärdom att ta med sig när man mår dåligt. Och kroppen säger ifrån, känslorna säger ifrån. Så är det också att man då inte har någon liksom tilltro till sig själv. Att kroppen säger ju någonting av en anledning. Att nu blev det för mycket. Eller du lyssnar ju inte på mig. Så nu måste jag ju ta till någonting riktigt extremt här. För att du ska stanna upp och lyssna på mig. Ja. Och det är väl det också. Att man ska börja utforska sig själv med nyfikenhet. Alltså varför får jag den här reaktionen? Att liksom kunna separera känslor och tankar från att man kan vara lite mer observant. Att så här, nu fick jag tankar att jag inte orkar leva och nu känner jag den här ångesten. Och varför har jag hamnat här? Att, kan jag dra en lärdom till vad vill min kropp säga mig? Jag kanske har ignorerat den för länge. Och om man inte lär sig att lyssna på sin kropp och sätta gränser som vi pratade om innan i olika situationer och prioritera sina egna behov, då kommer man fortsätta hamna i samma situation tills man har lärt sig. Det är lite samma som med relationer. Det finns ju ett quote från en av mina favoritfilmer, The Perks of Being a Wallflower, även om du har sett den. Nej, jag har velat, men den är bra och stark, och där finns det ett citat, är det typ så: You accept the love you think you deserve. Och det är också en sån tydlig, alltså egentligen röd tråd från det vi har pratat om, att man accepterar det i livet som man tycker att man förtjänar. Och därför hamnar vissa i relationer som är jättehälsosamma, där de tar sig själva på jättestort allvar och inte nöjer sig med någonting annat än de förtjänar, medan andra accepterar att bli behandlade som att de inte är värda någonting. För det speglar ju ens egen självbild, och att inse där att man har makten att faktiskt bestämma själv hur man känner för sig själv. Men det är väldigt lätt att känna sig maktlös i det. Jag har insett att jag har gjort det hela mitt liv. Att jag inte tror att jag har en makt, utan det är bara en sanning att jag är på ett visst sätt eller känner på ett visst sätt om mig själv. Men att det går. Det är liksom, man undviker det för att det är otroligt jobbigt. Och man vill bara fly undan jobbiga känslor. Men alla känslor är där av en anledning. Det kommer från överlevnad för att vi ska lära oss någonting av det. Känner du skam i en situation, då är det antagligen för att det är någonting som du kan lära dig från det. Det behöver inte, man kan liksom känna känslor utan att döma sig själv för att man känner dem också. Ja. Jag hade en sån situation igår när jag satt och spelade, så var det en vän som hade frågat om han fick joina, och så hade jag missat det.
Så hade det gått 1,5 timme och så såg jag det och bara gud. Och jag mådde så dåligt Oops. och kände liksom så Åh, skam att jag inte hade åh, bjudit in honom då. Att jag hade missat det här meddelandet. men. Och så tänkte jag, nej men det behöver jag inte känna, det var ju inte med flit liksom, även om han säger att det är lugnt. Och så Nej, tänkte jag, ja men det, ja. Det, men då hade jag liksom, då hoppade jag över det för snabbt. Så att då gick jag och la mig och så låg jag ändå med den där känslan av dåligt samvete. Och mm, då gjorde det, då satte jag mig upp och bara okej, hur mm. känns det här i kroppen? Och bara, alltså det låter så otroligt löjligt, men då bara okej, Nej, men, han förlät mig, nu förlåter jag mig själv. För det var inte med flit. Och jag behöver inte ha dåligt samvete. Men det kroppen försöker säga till mig att så här, nej men du vill inte såra andra. Och exakt. den vill dig väl liksom. Och sen gick det över. Och då kunde jag somna. Och vakna utan att liksom ha tryck över bröstet. Det är så bra. Det är lite det här man pratar om med det här, jag vet inte vad ordet på svenska är, men self-regulation. Alltså, exakt, självreglering av liksom nervsystemet och känslor. Och, och det där är ju så här, ja men vi pratar om det att ja, men när det kommer till liksom barn. Men jag menar, vuxna behöver det minst lika mycket. Och jag skulle säga snarare mer, för vuxna kan göra mycket skada också. Ja, så att verkligen. Det där är så bra. Men, och jag känner också igen mig, för att jag själv är en sån som kan övertänka och känna in jättemycket för en sån grej som egentligen inte borde vara så himla allvarlig. Men, och då är det också viktigt att gå tillbaks till varför var det här så extremt jobbigt för mig? Det här borde inte vara så jobbigt. Och samtidigt så ska man inte säga så heller, för att du kan inte hjälpa att du känner som du gör. Exakt. Men många gånger då har man ju upptäckt att så här, aha, men det här kanske bottnade i, vi låtsas då, sen när jag var liten, så här, men då kanske jag glömde bort någon eller sårade någon och sen så var vi aldrig mer vänner igen och så blir det ett trauma som triggar att du nu då bara, oj shit, jag svarar inte. Så bara, och så är det egentligen inte som big deal, men Då är det igen att man ger så mycket mening till att jag borde inte känna så här, för det är inte en så grej. Istället för att bara lyssna på kroppen, okej, men känslan är där och den får finnas och det är okej, även om den känns starkare än vad den borde vara för situationen. Så som du säger, det kommer från något annat som är obearbetat. Och därför så kommer det kännas starkare och starkare för varje gång man ignorerar det. Om man inte någonsin vågar möta det. Och då är det väldigt lätt att då tala ner till sig själv att det borde inte kännas så starkt för något som inte är. Men det kommer ju bara göra att det blir svårare och svårare och svårare i längden att möta de här känslorna. Och till slut så får man någon diagnos som är, jag vet inte, borderline eller vad som helst. Det kan ju, för att man liksom inte har lärt sig att reglera sina känslor överhuvudtaget. Och man börjar explodera åt olika håll. Man kan inte hantera sig själv till slut. Det blir ju så. Och vilket också är så här, jag vet inte, det här är ju också verkligen typ så här andra sidan av myntet på det här som jag pratade om i början, med att känna att man gör grejer med avsikt. Alltså de här bitarna med att sätta gränser och att acceptera hur jag funkar och alla de här grejerna, det är ju också en grej som jag fortfarande övar på att kunna göra med avsikt. Till exempel inse att det är okej att, alltså det här är ju så intressant. Det här, och jag är rätt säker på att jag får säga det här också, men jag pratade med en av mina närmsta vänner om det här också igår, lustigt. Ja, det här vi pratade om, hur vi är egentligen väldigt olika, men eftersom att vi har så extremt stor respekt och acceptans för hur vi funkar och våra olikheter, så funkar vi. Jag är en sån här människa som egentligen inte vill ha jättemycket social kontakt. Jag skriver inte till någon i princip. Sitter inte gärna och pratar med folk i Discord, eller du vet, det tar lång tid mellan att jag gör sociala grejer. Jag är väldigt liksom så här, jag älskar människor, men de tar mycket energi av mig. Liksom. Medan hon är en person som kan åka timmar för att få hinna ses i 20 minuter. Och du vet, i mitt huvud, jag bara skulle aldrig, spelar ingen roll hur mycket jag tycker om dig, jag skulle aldrig spendera den tiden, för att det tar så mycket energi av mig. Liksom. Och då pratade vi om det där med hur man i livet har valt att ändra sig själv eller gå över sina gränser för att man typ så här någonstans tänker att det är fel det jag gör eller den jag är och allt det här, till att vi båda idag kommit till ett läge där vi bara säger okej, fast hur kan vi snarare acceptera dem vi är och känna att det är okej? Varför skulle inte jag vara okej som jag är? Utan snarare kanske förstå då att det kanske är att jag har varit i fel sammanhang. Och det är en helt annan sak. Att så här, vissa vänskaper eller relationer tar slut
för att sammanhanget för er är inte rätt, eller ni kanske inte Ja, kan mötas. Det är ju inte att ni två att det är fel på er, ja, men ni två tillsammans kanske inte funkar. Eller så funkar ni längre fram när ni har jobbat på ja. saker. Alltså det vet man ju inte heller. Jag tror att det är också viktigt att man behöver ju inte alltid tänka att så fort någonting inte funkar då stänger man av. Och så, Nej men alltså, exakt. Men ja, vara lite, att ha ett öppet sinne för att man, men lite så trust the process, lita på ja, universum. ja, Jag ja, hade liksom, mm, man vill ju så gärna igen tillskriva meningar till saker, som om jag då ja, tar relationen med mitt ex, vi träffades och det mm, blev jättestarkt och jag tänkte det här måste ju vara menat, det här måste ju vara min ja, person i världen liksom. ja, Och sen funkar det inte och jag inser i nej, efterhand att det hade aldrig funkat och mm, ändå så finns det en sån extrem tacksamhet nu i att ja, men hade inte den relationen hänt och ja, hade inte jag träffat honom, hade inte jag lärt mig allt det här och suttit med de här känslorna som jag gör nu och faktiskt påbörjat resan att älska mig själv på riktigt, så det kanske inte finns, alltså den här relationen var så menad den kan bli, fast mm, kanske inte av den mm, anledning som man trodde, och det släppa den här att allting måste bli exakt det som man tänker det ska bli för att det mm, ska ha den mening man vill att det ska ha, utan mm, relationer kan vara jättemeningsfulla även om det ja, är ett möte eller om det är mm, liksom, allting formar en och det finns en extrem tacksamhet och det gör det inte mindre värt för att det inte håller nej, livet ut, oavsett om det är en vän eller en relation med en partner mm, eller föräldrar eller liksom, ja, alla är på sin resa och alla gör så gott med de erfarenheter och förutsättningar de har ja, just nu. Det finns ja, en så extrem, men när man kan liksom landa i det så blir man så mycket snällare mot andra människor och sig mm, själv och det är så mycket ja, lättare att känna acceptans och kärlek och bara inte döma andra även när de gör någonting som sårar en, och det, där är igen, man kan ha ja, flera tankar i huvudet samtidigt. Den där ja, personen har sin resa och reagerar som den gör för det den har varit med om och den bilden den har av sig själv och andra. Det sårar mig och gör mig ledsen om det är en sån mm, situation, men det finns också en ödmjukhet i att man inte får det att betyda någonting om en själv, andra människors exakt. reaktioner och beslut, utan Ja, verkligen, ja. Det viktigaste någonstans är att se det här återigen som att det finns ingen deadline. Alltså jag tror att nej. det är det också som gör att många inte orkar ta tag i ett arbete med sig själv. För att vi vill förhasta det och vi har inga realistiska liksom, tidsramar. Men om man snarare ser det igen, som vi har liksom pratat om förut, om andra grejer, att så här, det är ett livslångt projekt. Då någonstans, visst absolut, det kan göra det luddigare för då säger okej, det finns ingen början och inget slut lite grann. Nej, men det betyder ju också återigen att du kan välja varje dag att ta Mm. kontrollen eller att ändra dig eller så här, och det är okej. Och också börja med det lilla. För att vem har sagt att du måste vara klar imorgon? Alltså det är Ja, liksom så här, det är ja. där, acceptera precis där man är just nu är precis Mm, där du ska vara just nu. Att ja, det är ja, ett projekt att jobba med sig själv, men det är också, du är inget projekt, det är, det är inget ja, fel på dig. Det handlar om att ja, du ska få exakt. vara exakt och känna precis det du känner, inte ändra på Mm, någonting. Så nej. projektet är att inte vara ett projekt på ett sätt, Ja, utan typ. bara Ja. acceptera, att acceptera sig själv, vilket är ett otroligt arbete, men det kan hjälpa att Ja, inse att så här, det var aldrig något fel på mig och det är det jag har nej, försökt komma framåt hela tiden, att bara, jag blir hel bara jag uppnår någonting eller, mm, men du är redan helt, det är bara att du ska inse det själv. exakt. Du är Ja, perfekt precis som du är, hur jäkla ja. cringe eller kliché det än låter. Så Ja, men ändå. ja, Jag håller med. Jag tycker att, och någonstans också så, bara för att flika in på det, varför tycker man att det är cringe eller klyschigt? ja Alltså igen. så här, egentligen, Mm, varför kan vi inte bara få inse hur fint det är snarare att bara mm, så här, jag tror att det igen är den här grejen med varför man inte kanske har vågat att älska sig själv, just för att man tänker och känner sådär, att men det mm. är så, vilken klyscha. Fast varför då? Kan vi inte bara ändra det och inse snarare att så här, tänk om, inte tänka narcissistiskt nu, men om alla hade älskat sig själv, förstå vad bra världen hade varit då. Ja, För att då har man ju, då borde man göra val utifrån kärlek, ja, för att man är grundad i kärlek. ja. Så att ja, nej. Jag tycker Jag, verkligen det. mm, Älskar vi oss själva mer så kommer vi också ha mycket lättare att connecta till den kärleken hos andra människor och känna det ja, för andra. Så 2025 blir året då vi alla ja, bara
lära oss älska oss själva. Ja, få vara lite delusional Ja. också. Det är så här, våga drömma stort, våga ha stora visioner, våga tänka såna här tankar om vart du vill någonstans eller inte. Det är också lika Ja. viktigt. Våga bara känna så här, vet du vad? Jag har inga stora drömmar alls. Det enda jag vill, det är att få kunna kliva upp på morgonen och sitta i lugn och ro och dricka kaffe. Det är helt Bra. okej. Du måste inte vilja Bra. någonting annat. Ja. Exakt. Ja, Nej. jag tror att det är superviktigt. Det kommer bli väldigt intressant år. Jag ser jättemycket fram emot att men tänk om ett år och vi gör det här och lyssnar tillbaka och ser vart vi är då. Det här Hur är blev verkligen, det liksom? det här känns som starten på en riktig otrolig resa. Jag känner så mycket hopp för det här Ja, året. jag också. Mm. Ja, jag med. Vad Alltså fint. verkligen. Det är så konstigt att gud vad det lät tragiskt, cyniskt. Jag bara, det är så konstigt att jag känt så. Jag menar inte så, men jag har haft en inneboende känsla sedan slutet på förra året av att så här, 2025 är året. Ja, det är nu allt Och sen vad det ändras. innebär. Det får vi se, men det är också bara Ja. I mean it's for the ride verkligen. Det får ta oss dit det tar oss. Och vi behöver inte kontrollera vart vi hamnar, men Nej. drömmarna, de ska inte vara små. Utan Nej. ja, det ska bli jättespännande. Gud, det ska bli så spännande också att höra vad alla ni som lyssnar har och tänker om det här avsnittet. För det blev väldigt intensivt, utlämnande och sårbart. Och väldigt, men jag känner mig väldigt glad att vi har pratat om det här. Så, skönt. Tack för att du har vågat dela också, tycker jag framförallt. För att det är inte bara liksom. Nej, men jag kände ändå att jag ville det. Det är liksom, det är där det är där jag är just nu. Och då kände jag att jag kan bara utgå från det och inte låtsas att jag är på någon annan plats. Så att det kändes rätt. Men ni får jättegärna höra av er med tankar eller reaktioner, frågor eller andra saker ni vill att vi ska prata om eller ta upp. Det är bara att skriva till oss på Instagram. Där heter jag Sopis med 0, eller om ni vill skriva till vår mail. Ja. Vad heter din Instagram och vad heter vår mail, tänkte jag säga? Precis, vår mail är ju hhpodcastmedia. Så det är ett ord liksom. Just det, @gmail.com. Och sen Amanda Haga med 2 A i Haga. Jättebra. Då hittar man mig. Ja, men då så. Om inte annat så hörs vi nästa vecka med ett nytt avsnitt. Ja, tack för att ni har lyssnat. Tack snälla.